Så, då har jag kommit hem till mitt nya hem. Och här är köket. Här har vi min nya altan. Från köket så kommer man in i vardagsrummet. Alldeles tomt nu, det ekar. Här har vi min lilla trädgård som jag ska göra i ordning. Fantastiskt. Det känns helt fantastiskt. Min nymålade hall. Och sen har vi helt nyrenoverat sovrum. Och nyrenoverat badrum. Som är deluxe helt enkelt. Ja, jag kan väl tänka mig att bo här. Kanske någon som kan förstå det. Och fortsättning följer.